Spinoza och jag, Rebecca Goldstein. Det är jul. Jag tycker det här är jul, ja. Det är en liten sån, liten hoppa upp i soffan med Spinoza och Rebecca och fundera lite stora tankar i mellandagarna. Varför inte? Spinoza var en av de första filosofer jag kom i kontakt med när jag var i 20-årsåldern. Och fick liksom som en kick, som är typ en uråldrig gubbe som har tänkt såhär, expandera min skalle. Så att jag kände så här: Spinoza och jag, det skulle kunna vara Spinoza och jag. I och med att man uppenbarligen får följa just Rebeccas relation, så får jag för mig att man, en sån som jag, kan nog känna igen sig i den här boken. Jag tror att den här är bra, ja. I think it's a good book. Ah, bra. Do it.